Välkommen hit. Alla som sitter här på nationella kansliet och ska lyssna på oss också, om er som finns ute i landet eller tittar efteråt på sändningen. Jag tror det är vår första sändning efter juluppehållet. Mm. Och vi har haft ganska många nu inspiratörer som har gett sina bilder på framtidens vård. Och vi har ju perspektivet i vårt arbete på vården 2025. Bara för att ha någon riktning ungefär. Jag ska säga lite innan vi börjar samtala att det är också så att i nästa vecka kommer förbundsstyrelsen att fatta ett beslut om att lägga fram ett förslag till vår kongress om att vi ska jobba vidare med scenariemetodik som vi gör kring vårdpolitiken och på det sättet kunna veta vad vi ska göra för smarta drag och vad vi ska driva för frågor för framtidens vård. Och då blir de här inspiratörerna också som du är nu Eva idag viktiga, för att det är bra att få andras perspektiv också. Mm. Så jättevälkommen till dig, Eva Billqvist. Jag ska säga kort, du är biomedicinsk analytiker och egen företagare och ambassadör för Hjärnkoll. Så du har mycket spännande på din lyra. Du kan väl berätta lite först bara om dig själv så innan vi går in på frågorna. Jag har ju jobbat 20 år inom vården som biomedicinsk analytiker. Jag började på den banan när jag var i 20-årsåldern. För att det hände saker för mig privat som gjorde att jag värde vården. Då. Mm. För att jag ville jobba med människor och med hälsa. Sen hände det mer saker också och jag sökte hjälp för egen del inom vården. Men jag kände liksom att det räckte inte till bara den hjälpen som jag kunde få där då. Okay. Så då blev jag intresserad av det här med komplementär medicin också. Just det. Så att då har jag gått flera utbildningar i det, så att jag är utbildad rosenterapeut och yogalärare, yogaterapeut. Mm-hmm. Och har medicinsk yoga framförallt då, som jag lär ut. Just det. Och jag har jobbat deltid inom vården sedan 2006. Och från och med hösten nu så jobbar jag helt med mitt eget företag som jag har haft sedan 2004, så jag har haft det vid sidan om, så det har växt och så har jag mycket personliga erfarenheter av det här med psykisk ohälsa. Just. Och har sett vad det kan ställa till med och att det kan vara svårt att få det stöd som man behöver både som sjuk och som närstående då. Just. Och då, nu, det är ju med det som jag är ambassadör för Hjärnkoll också. Då går vi ut och berättar vår egen historia. Mm. Och vad det var som gjorde att vi klarade av det. Hur det har varit och så. Mm. Och det hänger ihop också med dina komplementära metoder, ditt engagemang också. Ja, det gör det också. Då kommer du säkert komma in på det. Och vi kommer fortsätta ett samtal efter de här 15 minuterna vi pratar här. Vi har till varje person vi har mött så här som inspiratör ställt frågan att om du får drömma om vården 2025, vad skulle du vilja ha sett då? Om du skulle lyfta fram de tre viktigaste sakerna, vad tycker du är viktigast? Mm. För det första så tycker jag att då ska vi verkligen ha en helhetssyn på människan. Det heter ju att vi har den nu, men jag tycker att det finns saker som vi kunde bli ännu bättre på och verkligen ta med att vi har kropp, själ och sinne, att det verkligen är det som vi beaktar hela tiden. Att det finns en öppenhet för det här med komplementärmetoder också. Och likadant skapande verksamhet och grön omsorg och sådär. För att det finns, vi har ju kommit så långt i den här tekniska utvecklingen. Mm. Där är vi ju jättebra. Vi är jättebra på hygien och allt sånt där. Men det finns en annan bit som vi inte lika bra. Nej, det kommer lite i skymundan som att det inte skulle vara lika viktigt. Men det har ju visat sig att det lönar sig att satsa på sådana saker. Just det. Så det är det första. Ja. Och för det andra, jag bor ju i glesbygden. Ja, just det. Och det är i norra Värmland. Ja. Och då är det ju det här med, vi ser ju den här centraliseringen och stordrift och lägger ner vårdcentraler och allt sånt där. Så jag vill ju att det ska finnas vård. Bra vård av hög kvalitet för alla oavsett vart man bor. Just det. Och det är ju även så, och vården ska ju vara lättillgänglig. Det ska inte vara svårt att få en kontakt och få en rätt kontakt och sådär. När man behöver det. Mm. Det ska inte vara så långa. Har du tankar på, eller kommer du in på det kanske sen,
hur det skulle kunna gå till. Hur skulle vi kunna få en vård som också finns både i glesbygd, jag kommer själv från, eller glesbygd kanske jag ska säga, bor i Luleå, men jag bor i ett område som inte har sån tillväxt som där jag jobbar, Stockholm. Så att, för det blir ju problem både i glesbygden och där det blir för stort, det blir för mycket. Det blir ju olika problem, det blir ju nästan som ett u-land. Precis. Faktiskt. Vi kan komma tillbaka till det, ditt tredje. Och mitt tredje så är det här att då 2025, då har vi arbetsplatser där alla trivs. Vi har alla tjänster tillsatta. Alla känner sig respekterade och värderade för det jobb som de gör. De får göra det jobbet som de är utbildade för. Det ska ju inte vara att det läggs på, som nu, om vi tar sjuksköterska till exempel, va? Att det är så mycket datajobb och, ja, för läkare och biomedicinska analytiker allihop. Det är så mycket dokumentation och så mycket rutiner och allt sånt där. Så jag tror inte att det var det som vi drömde om när vi gick utbildning. Utan det är så mycket annat som tar tid ifrån patienten. Så det, och även att vi jobbar mer med att vi tar vara på även det här nätverk som finns runt patienter också. Tänker du närstående? Ja, för som det är idag så är det ju 2/3 av all vård sköts av närstående. Och det kommer att bli ännu värre, sägs det. Och då måste vi ju ta vara på den resursen som det faktiskt är. Just det. Och göra någonting bra av det. Så att vi inte sliter ut närstående heller. Och så får vi dem som patienter istället. Det är ju ingen som känner. Men tycker du, jag tänker du säger helhetssynen på människan, du säger egentligen en jämlik vård oavsett var i landet man bor, eller i alla fall utveckling också i glesbygd. Och det här med att kunna ha det bra på jobbet och använda också resurser på ett bra sätt, de resurser som varje individ har runt sig. Ser du tendenser och drivkrafter som du tycker är positiva, som ändå känns att ja, men det här ska jag kunna, kan vi bygga vidare på, här finns det de drivkrafterna till att det ska bli så här 2025? Ja, du tänker på alla de här tre sakerna som jag sa. Ja, men om vi tar medicinsk yoga till exempel. Det finns på 65 olika vårdinrättningar idag. Men det är, en del är främmande för det. Och en del vill, skapande verksamhet, nej, det kanske är bra, men nej, det tar vi inte så mycket och så. Men jag ser ändå att där det finns och där det är alltså ett komplement ihop, det är ju inte istället för annan behandling och så, utan att det verkligen är någonting som tillför ännu mer till vården och behandlingen. Så vi tjänar ju så mycket på det. Så det finns så pass mycket goda exempel så vi kan lyfta fram det och se. Ja, det, visst är det det. Och när det gäller personal och så där också, så kan vi ju, finns så mycket som vi kan göra som bara genom ett annat sätt att vara emot varann och ta vara på personer på ett mycket bättre sätt. Och jag tänker på det, hur mycket beslut som tas långt ifrån personalen och så där. Det. Att det ska vara mer, lite mer platta organisationer skulle jag vilja ha. Just det. Och mer öppenhet för alternativ och så där. För att vi är ju olika, på ett plan så är vi alla lika. Alla vill ju bli sedda och hörda och ja, respekterade för den viktiga insats som vi gör då. Både som närstående och som personal. Och sen på ett annat plan så är vi olika. Det som passar en lösning, en behandling till exempel för en person, kanske inte den andra vill ha. Att också kunna se individen eller personen bak. Vi pratar mycket om personcentrerad vård. Att verkligen utgå från berättelsen hos den enskilda. Ser du hinder då? Ser du saker som du känner att nej, men här går det åt fel håll? Det här tycker jag att jag blir ledsen när jag ser. Ja. Jo, men det är ju det här när vi, dels så finns det en stor rädsla för det som är nytt och det som är, det är ju inte evidensbaserat. Mycket revirtänkande, att det liksom, vi håller på våra gränser och sådär. Så det, och att vi att det sneglas väldigt mycket på industrin. Då känner jag, men nu drar det åt fel håll. Det är ju inte industri vi håller på med, det är ju vård och människor. Just det. Som det handlar om. Vi kan inte ha automatik och robotar i allt, det går inte. Det är min uppfattning. Tycker du att du möter den här skeptisken också från kollegor, andra biomedicinska analytiker eller sjuksköterskor eller... Ja, det Så det finns en rädsla.
Ja, du menar för det här komplementära, tänker jag. Ja, ja, jo. Mm. Det finns väl en anledning till att jag inte är kvar det. Nej, just det. Det var lite för fyrkantigt för mig då. Okej. Okay. Men det är ju, vi är ju olika där också. Just det. Men det är ju ett jättebra jobb och väldigt intresserad. Och så. Mm. Men jag brukar säga att jag är mer intresserad av människor än maskiner. Mm. Så därför är jag väl mer på rätt ställe nu då, ja, än jag var då. Ja. Mm. Ja, har du tänkt något kring företagande i vården, tänker jag, som egen företagare? Ja, för jag tycker även där att jag är ju inte främmande för att det finns alternativ. Men det kanske... Kanske privata alternativ och sådär. Tänker mindre enheter. Allt behöver inte vara så stort. Nej. Utan, ja, att det kan finnas en öppenhet där också. Att landstingen skriver avtal eller på vårdcentralen kanske det finns någon som är terapeuter eller jobbar med medicinsk yoga eller någonting sånt där. Mm. Så att jag... Jag tycker att vi kan ha en mer öppenhet. Mer mångfald också. Där. Mer mångfald, ja. Mm. Fast annat när du såg, du har ju fått några frågor av oss innan. Finns det annat som du känner att du vill ta upp så här? Ja, det var ju en fråga det här med chefer också. Mm. Hur med deras roll och... Det är ju inte alltid så lätt att vara chef. Mm. Jag inte. Sitter ofta i kläm uppifrån och nerifrån och sådär. Och det har ju visat sig bland annat i Järnkolls studier då, okay, att ungefär hälften av alla chefer som de har frågat då är osäkra på hur de ska hantera personer med psykisk ohälsa till exempel. Om det är en personal som har dåligt. Just det. Så att det skulle vara bra om chefer till exempel, även kollegor också då, fick en ökad kunskap om det här med psykisk ohälsa. Att vi får ett öppnare arbetsklimat. Att vi har chefer som är trygga i sina roller och sådär. Mm. Som chef så har man ju ett stort ansvar, men man har ju även stora möjligheter. Absolut. För det har ju också visat sig att på arbetsplatser där man jobbar aktivt med den här psykosociala arbetsmiljön så har det haft en stor effekt. Det behöver inte vara så stora omvälvande. Vad kan det vara? Ge mig något exempel. Ja, men det kan ju vara hälsofrämjande åtgärder eller det kan bli ett annat... Att vi vågar, någon vågar och berätta, ja men så här har jag det och sådär. Mm. Och jag har ju egen erfarenhet av att ha haft besvär och hur det var på jobbet och sådär. Just det. Vi kan ha anpassade arbetsuppgifter under en viss tid och sådär. Och vi kan göra saker som ökar trivseln. Då. Så att mera på friskvård eller tillåter personer som vill växa och utvecklas. Och, så att det inte blir, för det kanske jag har känt lite grann också. Nu kan det ju hända att just labb är lite fyrkantigt. Att, jag menar, den som vill växa och ha kompetenshöjning så ska ju få det. Men den som inte vill, den som tycker nej men jag är nöjd med labb. Ja men då är det inte Ja, för jag tänkte det är också drivkraft. Jag tänkte just det, ledarskapet är ju en himla viktig drivkraft för alla dina tre och speciellt det som har med attityder att göra. Så attityderna både till att se hela människan, för jag tror att det där är någonting som bara för att vi är så vana att säga det hela tiden och säga att vi gör det, så kanske det är också det som kräver mest insats att faktiskt göra, därför att vi ska göra någonting vi redan tror att vi gör, att ja, just gör det. Det. Nej, just det. Och då tror jag ledarskapet är himla viktigt, att verkligen visa det och gå före och visa att man tror på det. Ja, att man är trygg själv, att man skapar en trygg miljö, för det har ju också kommit fram att det är väldigt många som inte vågar att säga vad de tycker. Nej. På en arbetsplatsträff till exempel. Tycker saker liksom i små grupper och sånt där. Men, och det kan ju vara att de inte känner sig lyssnade på och inte respekterade. Eller det är ingen idé i alla fall. Det blir ingen förändring och så. Så jag kan förstå att det är många som inte engagerar sig av den anledningen. Ja, och har fullt upp med den dagliga verksamheten. Mm. Mm. För det är ju ändå patienten och det här dagliga som liksom ska... Det är ju det som kommer först. Mm. Och kunna hitta en balans i det. Att faktiskt kunna leverera gott där är ju att också må bra själv. Ja, det är det. Mm. Jag tänkte innan vi avrundar, kan inte du berätta lite grann om vad Järnkoll är för någonting? Det är ju en nationell kampanj som pågår. Det är ju från 2009 tror jag till 2014 då. Som drivs utav Handisam och NSPH. Just det.
Och den, som är, kan du säga vad hennes PH är också? Det, ja, det är ju nationell samverkan för psykisk hälsa. Just det. Mm. Mm. Och det här är ju ett regeringsinitiativ då, mm. för att det är så stort behov av att jobba med det här. Va? Och det är ju framförallt för att vi ska kunna ha samma villkor fastän vi har psykiska olikheter. Va? Just det. För det är ju det här med psykisk ohälsa är vanligare än det allra flesta tror. Ja. Mm. Ja. Det är många, finns mycket okunskap, mycket fördomar. Många diskrimineras. Och så är det också ett viktigt budskap det här att alla kan göra någonting. Just det. Vi kan göra någonting för egen del. Jag kan göra någonting som chef eller kollega. Vän. Ja, mm. alla kan göra någonting. Politiker. Mm. Så det, och det kanske inte behövs så stora saker utan bara fråga hur mår vi egentligen. Just det. Att vi bryr oss om varandra mer. Att vi vågar. För det finns ju så mycket, ja, som jag säger, fördomar och stigmatisering som vi pratar på. Att någon som har haft psykiska besvär så tror man att ja, men den där är ju psykiskt sjuk. Och det finns en rädsla till exempel. Det har ju visat sig tidigare att de har gått ut med frågan, skulle du kunna tänka dig att jobba med någon som har psykiska besvär? Jag har sett en undersökning också. Och innan, eller i början av kampanjen satt igång, mm. så var det var fjärde som sa att nej, jag kan inte tänka mig det. Idag är det var femte. Så att det har ju blivit lite skillnad där. Just det. Mm. Mm. Men jag tänker vi avrundar där med det du sa, att bry oss om varandra. För jag tänker att det blir en himla fin avrundning. Mm. Sen kommer vi få lyssna till dig, och du kommer också berätta mer och ha lite bilder att visa oss. Och så har vi ett fortsatt samtal här. Mm. Tack så jättemycket. Tack ska du ha.